stimmigt och festligt och nära på fullsatt på Brås Arena när Elfsborg ska möta IFK Göteborg. Och Stig Hagberg, legendarisk sportjournalist från Sparsör ursprungligen, Göteborg och Borås en hel del år. Det är lite av jubileums för dig. Hur många år har du sett Göteborgskamraterna i Elfsborg? Lite skämsamt sagt, jag fyller Allsjöns 73 år. Det är nästan idag på dagen sen första allsvenska matchen 37 då Elfsborg mötte IFK Göteborg på den nuvarande Ramnavallen och vann med 3-0. Mm. 83 år så är du fortfarande så oerhört intresserad av fotboll. Hur många matcher har du sett? Jag har passerat 1000 och ska jag få... Jag tror att detta är nummer 1012 idag. Men jag är lite osäker på 50-talet, för då var jag en resande sven och såg fler än jag troligen har antecknat. Vilken är den bästa match som du har sett mellan IFK och Elfsborg? Är det 5-5 matchen 61 eller? Nej, den är den inte. Men det finns en match i maj mellan Elfsborg och IFK Göteborg som blev 3-2 här på Ryavallen då. Och det tycker jag är den bästa matchen. Allting gavs. Helt fantastisk match där Elfsborg visade sig som nykomling och vilja vinna guld. Men nu ska du höra, eller ni höra. Olle Blom och kompani har övertalat mig att säga att det är den 3 december 61 när seriefinalen mot Norrköping vann med 3-0. Men jag strider med inre känslor. Ja, Olle Blom är alltså också en legendarisk ledare. Jajamän. I Elfsborg. Det han inte vet är inte värt att veta. Till sist, varifrån fick du ditt enorma fotbollsintresse? Ja, det växte fram alltså, och det bara blev så. Någon sa, en tidig chef sa att kom ihåg Stig Hagberg, du ska se två lag varje match så blir det glädje för dig i livet. Han hette Sven Zachrisson, legendarisk tränare i Elfsborg, som lärde mig den synen och jag har haft nytta av det. Och det är ju underbart. Titta bara livet omkring allsvensk fotboll. Nu har vi lite publikkris, men det har funnits förut också. Så vi kommer igen.